Ja, kära vänner. Så här är pandemitider. Så, ja. Det dyker upp nya. Och nu har den dykt upp. Energikris. Pandemin. Vad kan det här handla om? Vi skriver den 22 i 9. 2021. Och då, kära vänner, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är händelserikt värre. Och optiken blir bara allt mer klar för varje minut som går. Ni ska ha det största av tack som vanligt. Utan er hade det här inte varit möjligt. Det är ni som utgör förändringen. Det är ni som skapar den framtid som vi ska ha tillsammans i det här landet och tillsammans med andra länders befolkningar. Då gäller det att ligga i, och det gör ni. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är viktiga delar. Det känner ni ju till det här. Och det är många saker som går ihop nu. Det är en det ena och en det andra. Det kokar liksom ihop. Det konvergerar. Vi kan se det ena perspektivets roll för det andra på ett sätt som inte har varit möjligt tidigare. Och optiken, den klarnar för allt fler. Allt fler blir också väldigt besvikna över att de har haft känslogrunderna och värderingar som inte alls överensstämmer med verkligheten som den ser ut idag. Och en av de rätt så besvikna människorna, det torde vara Hillary Clinton till exempel, och den historien som handlar om det här med åtalen kring Perkins Coie. Det kommer att rullas upp. Det kommer att rullas upp en massa saker. Det kommer att rullas upp om Russiagate. Det kommer att rullas upp om Benghazi. Det kommer att rullas upp om e-mailhantering. Det kommer att rullas upp om uranaffärer och försäljning av amerikanskt uran. Det kommer att rulla över på Joe Biden och de här verksamheterna som har bedrivits i Ukraina. Och det är inte så små saker helt enkelt. Och så kommer naturligtvis det här valfusket som lite ytterligare krydda på anrättningen. En fantastisk tid har vi att se fram emot nu. Och det blir dagar att minnas nu framgent, och det kommer att skrikas i högan sky i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Tro inget annat, för den fanan måste också hållas uppe för de som ännu inte är tillräckligt långt gångna i sin egen självbetraktelse och som fortfarande vill hålla fast vid det här gamla, hur meningslöst det än kan förefalla vara. Vi har en massa saker idag och det är jättestora grejer som pekar in, och Stockholmsbyråkratin är naturligtvis vad den är. I grund och botten kan man säga så här, och det har man inte, tar man inte upp så mycket i utlandet än så länge, men den mest rimliga förklaringen till varför man måste ha ett strömavbrott, eller så att säga ett kraftförsörjningsproblem, eller vad vi ska kalla det för, det är för att man ska kanske, reformera styrningen av kraftsystemen. Kan ju vara en idé kanske. Och det låter sig väl inte göra så där jättelätt, hur benägnet bistånd man än får av ABB i den frågan. Och det rör sig om några länder som bekant. Det är ju inte bara lite grann det där, och man måste ju ha den där delen med sig, annars så fungerar det ju inte riktigt det här. Och vi får ju se idag till exempel då med hur vi senare kommer in på det här med Börje Ekholm, vad han egentligen säger. Vi kan se att amerikanska medier nu delar information om att en svensk myndighet har verifierat äktheten i Hunter Bidens e-mail till exempel. Och de här sakerna är naturligtvis det är saker som en svensk tycker direkt att, men vad fan nu då? Men
Nej, det är nog inte riktigt dags än så där. Och vi ska vara tacksamma för att det tar den tid det tar i det här. Men naturligtvis, inget är glömt och ingen är glömd för vad vederbörande har medverkat till för någonting under den tid som har varit. Så är det också. Ja, och kinesisk affärspress då tycker att en konkurs skulle kunna utlösa Kinas Lehman Brothers, skriver Omni. Ja, vi får väl se hur det blir med det helt enkelt. Vid behov så är det naturligtvis så att man åstadkommer sättningar i en eller annan omfattning för att skapa effekter som i sin tur kommer leda an till nya förlopp och utifrån en förändrad ett förändrat opinionsklimat. Och det här är ju det spelet som vi har tjatat om i många år nu. Det här med reflexiv kontroll har vi, och vi är väl inne på 5-6 år som vi har tjatat om det, och det är det som gäller, alltså det är inget annat. Och fortfarande gäller också att när man som svensk då, eller vad vi ska kalla det för, adressera den här typen av problem och gör problemformuleringar, så är det ju märkligt det här med att underlåta det som hela världen nu riktar in sig mot. Det är ta med fan ynkedom, skulle jag vilja påstå, att inte ställa sig upp för vad som är rätt och riktigt i det här. Och det är ju svenskt naturligtvis att tänka på den egna situationen, och man kanske förstår då att ja, det kanske är svårt. Helt enkelt. Och ja, det är många, många, många segment och förlopp som pekar och vänder sig inåt i det här. Och svenska medierna, de följer den anvisade dagstakten, eller danstakten. Och ja, några måste fortfarande spela för det gamla så att det ser ut som någonting överhuvudtaget. Men det här är en struktur under kontrollerad avveckling just nu. Och ja, den här olika, ska vi säga, pandemier som nu spelar ut sig framför ögonen på oss. Ja, det är ju vad det är. Det handlar om opinionen. Det handlar om att få folk med sig. Det handlar också om att sminka grisen i det fallet. Därför att alla är som sagt olika långt komna i sin självbetraktelse och självrannsakan och sin förståelse för sina egna känslogrundande värderingar. Det ska man komma ihåg nu. Och det går att lura ansiktsigenkänningen med smink, alltså de här biometriska datagrejerna. Och då undrar vi lite snällt då, när det gäller den här biometriska datalagring, om man kanske har köpt då den här programvaran av talibanerna helt enkelt. Kan det vara så? Det vet ju inte vi, men vi antar att det finns någonting. Men annars kan säkert det svenska Trafikverket tala om lite grann i den meningen också. Och ja, vad ska vi säga? Det är det här koldioxiden och miljö och klimatfrågan, eller snarast klimatfrågan då. Den måste ju liksom hanteras, och det är precis som Göran Persson säger. Allt kommer att handla om klimatet en stund, så är det ju. När den här pandemifrågan är helt intellektuellt död och ingen alls tror på någonting i den saken längre. Och det kan man väl säga så här, att det nu börjar det bli övertydligt bortom vad man trodde skulle behövas. Men det har vi ju trott förr, så det är bra med det. Och ja, vad ska vi säga? Vi har de här techjättarna i vanlig ordning som är i märket hela tiden, och ja, vad finns det att säga? Det är klart att de är ju kontrollerade. De finns inom ramen för hårdvaran på telekominfrastrukturen. Och för att kunna kommunicera den, så ja, då krävs det licenser, punkt slut. Och den som kontrollerar Ericsson i det fallet kontrollerar alltså jättestora delar av den globala telekominfrastrukturen. Och det har alla andra länder upptäckt. Det enda stället där det här är så att säga en väl förborgad hemlighet, vad de här ägnar sig åt, även om de råkar åka fast i tid och otid för olika moraliska tvivelaktigheter. Då, ja, vad ska vi... Det går ju liksom inte att linda in det på något vis så att det blir en aha-upplevelse för någon som kommer på någonting i den meningen längre. Det går ju inte, utan nu är det ju som det är bara. Det är bara att sitta och titta sådär. Och man får försöka
ja, lag efter läge när man kommunicerar sin omgivning i de här frågorna nu. Det är helt uppenbart vad det är för någonting och det här kokar ihop till vad det ska bli. Och i samband med det så naturligtvis så dammar man av då den här relationen med mellan Sverige och Israel. Och då kanske man ska komma ihåg då att när, ja så att säga, Department of Justice kontrollerade Ericsson tvingas gå in i Israel öppet med telebolag då. Och med allt vad de har med sig i bagaget som faktiskt, de flesta känner ju igen det vid det här laget. Då är det ju som det är där också. Då är det liksom ingenting kvar längre. Det är bara liksom att, om man ska säga att israeliska staten ska betala licensavgifter då. Ska det bli så liksom och kunna bli avstängda och öppet. Men måste det gå dit hen så kommer dieseln att kosta 1000 spänn liter här också. Var så säkra. Ja, och svenska fonder är naturligtvis insyltade i det här med Evergrande där. Och ja, SEB-strategen Per Hammarlund, han ser på saken så här att skulle inte den kinesiska staten ingripa så skulle det nog skapa stor oro på marknaden och det är ingen snack om den saken, säger han. Och ja, och det här kinesiska bolaget då går dåligt, ja, och krisar och ja, och det innehas då av flera svenska aktiefonder och ja, det kan ju vara så lite också att man är tvungen för att koppla över eller rättare sagt koppla bort funktioner för någon i det här skedet snart, är tvungen att kanske, ja, stänga lite marknader också rent utav. Och då måste man ju ha en anledning till att göra det också. Så. Det kan man ju tänka på nu, va. Det går ju liksom inte bara att... Det är inte alla som tänker ge sig, det är alldeles säkert. Och när man ska så att säga sätta en ny riktning på det här. Och det tyder väl rätt mycket på att det är nog dags för det här alldeles snart. Det går ju liksom som sagt inte att förklara på fler sätt hur det här sitter ihop. Riktigt tydligt. Nu är vi ju väldigt långt framme alltså i det här. Och ja, och naturligtvis är det då SEBs chefstrateg som får uttala sig här i det här fallet då. Och det kan man ju tycka är lite sådär lustigt kanske. Men det är rätt naturligt skulle man väl kunna säga också. Och den här har, historien har ju varit stacklad i oerhört lång tid alltså. Och naturligtvis i olika omfattning till olika delar för att inte väcka några sovande drakar i det här. Så är det helt säkert. Och många vill ju inte höra någonting alls och det är upp till dem att göra det. Men vi måste likväl försöka att få människor att ta reson i det här, att bli resonabla, att nå resonans i dialogen. Med dem. Det måste vi också göra. Och det finns heller ingenting att be för. Och å andra sidan då så slår man på de här stora åtgärderna som gör att hela så att säga, ja, forna strukturen börjar knaka ordentligt i fogarna. Och LUC-palatset tycker att det är, ja, USA nämnde aldrig det där med AUKUS och ja, de svarade aldrig på några franska frågor i det här heller och det kan man ju tycka är lite konstigt. Det är ju liksom en, ja, en allierad i Atlantpakten och så vidare, men som sagt Atlantpakten var ju till syvende och sist en funktion för att kunna hålla Tyskland nere och Ryssland ute så att NATO kunde vara inne. Och sen behövde man ju så att säga en fruktansvärd fiende i det här sammanhanget. Det var ju så. Och NATO hade ju inte behövt existera om det inte fanns något kallt krig och sovjetiskt hot med invasionsplaner och världsherravälde ambitioner och sånt där.
Det ska man också tänka på nu när man hör de här tongångarna i svenska medier att Kinas expansionsplaner är uppenbara och så vidare. Eller valfusk i Ryssland och så vidare. Och den är ju en blåkopia på den situation som har förevarit i USA och under det amerikanska valet. Man anklagar nu Vladimir Putin och det styrande ryska partiet för att göra faktiskt då precis vad man själv har gjort i USA. Och det ska man nog tänka på nu, att det finns ju vissa pedagogiska effekter eller syften bakom det här då. Kanske snarare. Nu gäller det att skapa optik. Nu gäller det att få människor att få en bild. Och kanske ytterligare någon bild. Och sen sätta ihop de där bilderna. Hänger de här ihop liksom? Det kan vara bra. Och ja, från Frankrikes sida säger man då, eller Australiens premiärminister Scott Morrison säger så här, att vi tog upp frågan om industriella havsområden och ubåtar på alla nivåer från och med juni, började då ha allvarliga tvivel, sa talesmannen här. Det var presidenten som tog initiativ att bjuda in Morrison i juni. Morrison berättade ingenting för honom och föreslog möjlig avbokning, och de gick med på första arbetet. Presidenten skrev länge till Morrison för att ta itu med sina bekymmer. Morrisons svar var rent upprörande. Det här är teater alltså. Och det är båda parter är inblandade i det här. Och båda parter har problem med energin. Och då undrar ju vän av ordning, den här bristen som råder överallt, var tar energin plötsligt vägen någonstans? Kan alla verkligen drabbas av det samtidigt? Är inte det konstigt? Vad beror det här på egentligen? Ja, det kan ju vara det ena eller andra. Det måste ju till någonting som gör ger någon politisk trovärdighet till varför systemet går ner sig. Det är ju så. När det väl går ner sig så kanske man ägnar sig åt och lagar det på ett lite annorlunda sätt än vad det var helt innan då, om vi säger som så, rent funktionsmässigt. Det kan man ju tänka lite grann på. Det är ändå rätt många länder vi pratar om här alltså. Och de här kraftförsörjningsinfrastrukturerna, de kommunicerar ju också, ska man säga, i det här. Och då är inte till någon ringa del, så att säga, integrerat med Ericssons system för telefonerna. Och det kan ju ha en betydelse det här alltså. Det kan ju vara så. Men som sagt, det är inte så lätt för alla att acceptera att det är en så liten obetydlig spelare som har hållit på så här mycket. Och när det gäller då historien med EU till exempel, så är det ju uppenbart då att Irland vill vara med i EU, och det vill inte England eller Storbritannien. Och då blir det ett problem mellan Irland och England i det. Och det är ju en intressant aspekt på det här. Till exempel. Ja, det är många som är stressade. Och det är naturligtvis en helt ny typ av samarbeten som börjar nu här. Och ja, nu ska de här konflikthärdarna spelas upp på mer dramatik, så det kommer bli mer dramatik på alla fronter samtidigt nu. Och det kan man tycka är lite trevligt, speciellt om man vill ha fler mys i veckan. Men som sagt, vi trodde på imorgon då att det händer någonting ikväll, men annars händer det i övermorgon någonting, det är också helt säkert. Ja, allt står och väger alltså, och det är ju som det ska vara. Och norrmännen tycker att de kan då likna coronaviruset vid en vanlig influensa i det här läget. Och det är ju som det är då, och då undrar ju vän av ordning, med all den här mediala hype, den här hypen som har varit, hur man hade liksom pressat upp skräcken för det här då. Om det har fört med sig något dåligt, eller om det ändå kan liknas vid en vanlig influensa, vad har de alla de här drakoniska åtgärderna egentligen syftat till? Vad har det varit för någonting? Om det inte är virologiskt farligare än en vanlig influensa. Inte det konstigt? Man skulle nog akta sig för att säga, lägga för stora virologiska aspekter på det här alltså. Det verkar nästan så nu i det här läget. Ja, men som sagt, det är lite spännande kan man tycka. Jaha, och det här rysk-kinesiska block
Turkiet, de kör igång en massa antiterrorövningar i Uralbergen. Samtidigt så har amerikanska marinkåren samövningar med svenska militären i Stockholms skärgård. Och det i sin tur kan man ju tycka är, kan ju vara pedagogiskt viktigt att den svenska militären får lära sig att de inte ska vara riktigt lika MeToo och Pride-fixerade. Kanske till och med vara lite mer opolitiska än tidigare. Och om inte annat så är väl det bättre om man ska fortsätta vara militärerna så. Då är det nog bättre att man gör så helt enkelt nu. Man får helt enkelt rätta in sig i ledet. Så. Ja, och det kan man väl tycka är lite anmärkningsvärt också. Men sett till vem som skapar den här terrorismen nu då. Det här med man åker ner till länder i Mellanöstern och håller på, skickar ner instruktörsförband som stöder mediokra terrorister, höll jag på att säga, men moderata terrorister då. Man kallar det för moderat opposition eller sådär kanske. Det är som sagt, det är lingvistik, det är semantik. Det är lek med orden i det här som spelar roll. Det är en prosa för att förleda. Det har aldrig varit vad det någonsin har sagt svara. Aldrig. Det har alltid gått ut på det omvända. Systemet går baklänges upp och ner i förhållande till vad folk förstår. Och ekonomi är ingen liten fråga i det här alltså. Den är rätt så avgörande. Och att komma i mål med att man har begripit det här hela tiden men inte gjort någonting åt saken. Det kommer inte att bli så där jättebra. Det kommer inte att bli så jättebra. Erdogan åker till Ryssland och det mötet förbereds alltså, säger Kremlin, och de kommer prata om ett brett spektrum eller spektra av olika frågor alltså. Och ja, de kanske har en aning om det här med kraftförsörjning, telekominfrastruktur, naturresursflöden, strategiska förträngningar. De kanske har till och med koll på storleken på de olika komponenterna i det moderna kriget. 80% som informationshantering, 15% som ekonomi och 5% som är kinetisk militär verksamhet. Kanske har de det, kanske har de det. Det kan vara så. Vi får väl se, helt enkelt. Ja, Kadyrov vann valet i Tjetjenien och som vi har sagt tidigare, på tal om terrorister så kan nog Ramzan Kadyrov berätta en hel del om vad som försiggår inom de leden. De har så att säga, det isiska kontraspionaget får nog ses som tämligen begränsat. Så där, vi kan väl säga att det är nog mest en massa folk som gör saker som de får pengar för att göra. Och några sådana här jättestora strategiska genier är det nödvändigtvis inte bland rätt många av dem. Så de är helt enkelt betalda och lurade till största del. Och med ganska så stor sannolikhet rätt så väl infiltrerade också. Ja, så kan det ju gå ibland. Och nu har omvärlden också kommit på en annan sak i de här sammanhangen. Det är ju det här med, ja, alltså biologisk krigföring och såna här grejer. I amerikanska medier börjar man ta upp då såna här saker som att mer amerikaner förlorade livet då, ja, i den här covid-19-historien än under då den här 1918 års influensa. Spanskan alltså. Och en annan detalj i det här sammanhanget är ju det att den här poliohistorien som var, den utbröt ju någonstans också. I Umeå och alla ställen på planeten. Sen spred den sig till hela världen. Det är inte alldeles säkert nu alltså att alla människor på planeten undviker att upptäcka att det verkar vara liksom rätt så centrerat det här på något vis. Av någon anledning. Det är ju konstigt. Tycker nog några stycken. Och när man väl börjar rota det där, då hittar man ju samma bakomliggande intressen som alltid annars. Och då är det kanske inget bra att, om man är kopplad till exempel telekominfrastrukturen eller kraftförsörjningen i på större delen av planeten i vart fall. Det kanske inte ser så bra ut. Det kanske ser lite dumt ut. Och om det sen visar sig att det är korrumperat överallt och att de här globalisterna då, ja, de kvalar in i schatteringen jordens mest
korrumperade industrialister. Ja, då ser det väl ut som det gör ungefär, kan man säga. Lite halv eljest, nästan. Ja, det är ju lite som det är nu, det här med att vara svenskt. 100 maffiamedlemmar däremot blev gripna och tvättade över, ja, eller tvättade miljoner då. Och det här är ju, man säger, man tror då de har tvättat pengar åt den italienska maffian. Och den där italienska maffian, hur var det med den egentligen? Kommer vi ihåg något av det där? Och ja, man ska motsvarande tvätta 100 miljoner kronor då. Och jag vet inte, hur var det med telefonerna på den tiden och maffian egentligen i Italien? Vad sa Carl Gerhard till exempel? Och han sa så här att det, i Vesuvio finns så mycket sump, det kan väl inte bara vara en slump ändå. Nej, det kan ju inte det. Och när maffian, de kanske inte använder några telefoner alls då, eller? Eller också gjorde de det. Men de som hade kontrollen släppte aldrig taget. Mm. Det gäller ju att kontrollera båda sidor naturligtvis. Så är det ju också. Ja. Och ska man kunna sätta dit diktatorer då måste man ha en, ja, rejält inflytande. Evergrandes ordförande lovar att komma ur krisen. Och det här är ju lite grann sådär att det är ju lite grann draken i Bamse i den här frågan då. Kan man väl säga. Det är den där som, vad heter han, Rune Andreasson ritade då med Lille Skutt och sådär. Och det är mycket smärta innan Evergrande är över, säger man då i Omni. Och en expert, och det är oftast experter som pratar ju. Och det är lite samma strategiska tankar här med som skapar då leverantörskedje eller leveranskedjestörningar som leder till prishöjningseffekter då mot, riktade mot specifika marknader och segment för opinionsbildningens skull, alltså som IKEA eller livsmedelshandeln och så vidare. Så där. Och för de här strukturerna är ju också lite märkliga. IKEA har ju en hel del skeppsfrakt alltså. Och de har ju drabbats av en otrolig otur i de här sammanhangen då. Sådär. Mm. Och livsmedelsindustrin lika så i många avseenden. Mm. Kan det vara så att man har upptäckt någonstans att de här systemen vi har här, de är ganska så hårt kontrollerade av ett mindre eller färre antal människor än vad man kanske trodde. Och det är kanske inte så där våldsamt lyckat med de här, om vi ska kalla det för monopolen då. Eftersom de tenderar att vinstmaximera, det är de här privata monopolen och där som finns i den här kommunistiska och hårda diktaturen Kina finns sådana också. Mm. Där går det bra att etablera sånt då, i hårda kommunistdiktaturer. Men här skulle de aldrig smyga in det, dolt. Nej, det skulle de aldrig göra. För då hade ju någon sagt något, det hade inte varit möjligt. Ja. Här har ju vi liksom myndigheter som tar hand om de här sakerna och det. Det är ju naturligtvis jättebra om de inte är så korrumperade kanske. Ja, ja, men så kan man ju tänka också. Jaha, regeringens besked höjer skatten på alkohol och tobak häpnadsväckande nog då. Men vad ska vi säga så här då? Det blir en fråga om optik i förhållande till upplevt lidande av individen. Så nu får vi se vad som kommer när man redan innan införandet flaggar för höjningarna. Och det innebär ju att då förväntar sig folk nya höjningar. Då får man väl ta till då när de höjer, ja, cigpaketet till 30-40 spänn då eller sådär. Och det skulle ju bara bli någon krona första gången. Och så kan man höra det 30-40 andra gången. Och så får man väl ta en 500 för cigarettpaket så om det ska... Ja, och så vidare. Det är ju liksom... Men ja, 1000 spänn för helröret och 100 för ett paket cig kan man ju tycka borde kanske räcka då i de här sammanhangen. Men det är väl inte att ge sig fan på alltså. Det kan ju vara kärt besvär att hålla fast vid sina gamla vanföreställningar om verkligheten. Det är många som tycker det är en bra grej alltså. Men det här med att man måste faktiskt släppa sina känslogrunder och värderingar för att kunna utvecklas. Det är en underskattad grej hos många, det är det. Och det bör man hjälpa till med och förklara helt enkelt för sina medmänniskor.
Ja, vad ska man säga så här då? Om skatt grundad på miljö- och klimathänsyn kan utgöra en prisregulator för kolväten, alltså. Man bara skickar upp dem där hit och dit då, lite hur som helst. Då kan man ju tänka sig att det borde man ju kunna säga om det här med rökning och ja, alkohol också, naturligtvis. Det är ju liksom inte så bra för miljön. Nej, den psykosociala miljön och såna här grejer. Alltså, det är ju belagt att det är dåligt. Man måste kunna höja mycket som helst. Straffskatt. Måste man ju kunna göra. Mm. Men det kanske blir för häftigt. Men behövs det så kan man väl tänka sig så här. Ja, och det här med de här konflikterna som spelar upp sig nu i samband med EU och NATO och så vidare. De är ju lite speciella, det får man säga. EU är Australiens tredje största handelspartner och den totala handeln med varor stod för över 36 miljarder euro. Ja, och eller 42 miljarder dollar då förra året, 2020, enligt kommissionen. Om Macron verkligen ville göra vågor då i det här, eller skulle han försöka blockera en pakt som EU försöker förhandla fram och som kan öka exporten till Australien med upp till en tredjedel. Och det är naturligtvis, har varit i säck innan det kommer på sig, big time det här. Det är liksom ingen diskussion om det. Och det här måste spela ut sig som det gör nu, för att man ska kunna få med sig opinionen i de åtgärder som kommer vidare. Det är så hela tiden. Det är kvantatorer som har räknat ordentligt många gånger. Och det går ju fort. Det går ju nog otroligt fort. Man klarar av att bedöma hur reaktioner så att säga spelas ut, och det kan vi se nu idag till exempel, där kommentatorsfälten ser lite annorlunda ut än vad de har gjort tidigare. Och det är mycket lätt att se nu att det är en helt annan typ av svar som kommer. Och dessutom kommenterar medierna själva då också i det här. Och närmast uppmuntrar till, så att säga, vidare ifrågasättande och eftertanke. Och det är också en ny sak som har hänt nu i det här. Så visst, det händer massor. Och Ormtunga och gänget, de är naturligtvis jättenöjda med tillvaron. Och vad ska vi säga, Hillary Clinton var ju lite dum då som gick ut direkt på Twitter med det här med Sassmans påstådda samröre i Russia Collusion alltså. Och det läcktes ju in i FBI och så vidare. Här finns förklarat på lite olika ställen. Och som sagt, Hillarys logga är ju förhållandevis lik någonting annat i de här sammanhangen, kan man säga. Det kanske är värt att beakta lite grann. Det är bara att möblera om lite och byta en färg där. Så. Men så att säga, själva typsnittet är lite lustigt. Sådär. Man anar att någon hade tänkt till där helt enkelt. Jaha, och de här människorna som håller på med det här kvalificerade valfusket har naturligtvis en del att stå i. Det är ju inte bara ett sätt alltså. Om det nu är 170 eller 171 eller om det har blivit ännu fler, det må ju vara osagt liksom. Men uppenbart och klart är att det här är ju någonting som aldrig har skådats tidigare. Och det är ju lite värt att notera, kan man tycka. Och det har alltså gått ut på en stingoperation. Man har varit tvungen att genomföra det här för att klarlägga vilka människor beter sig på vilket sätt, av vilken anledning det här. De ställer sig inte upp och säger jag tillhör den djupa staten, jag är intresserad av att få lite svår bestraffning och gruvlig tortyr och såna grejer. Den kön är kortare än man tror. Alltid, alltid, alltid. Utan det här är den enda metoden. Det är bara att röka ut dem på det här viset. Annat gives icke. Då. Och ja, de avgår ju nu lite här och försöker ta sig ur det här och ta sig undan. Men det är för sent. Det är för sent. Alldeles för sent. Våra har ingenstans att ta vägen i något som helst sammanhang. Utan får bara spela det spel de blir anvisade att spela. Antingen de begriper det eller inte. Det är ju, går ju bra om man har samma
så att säga regissör som han hade tidigare. Han har bara bytt lite inriktning och blir så att säga tillrättavisad själv hur det här ska gå till. Och det är därför det ser ut som det gör nu. Jaha, och det här är fantastiskt då, ja. New York Times och Washington Post fick då Pulitzerpriset för att köra den här lögnen, och det är ju fantastiskt. Kortfattat är det ju så här då att Hillary Clinton länkade Perkins Coie-advokaten Michael Sussman. Hillary Clinton länkade Perkins Coie-advokaten Michael Sussman åtalades för att ljuga för FBI om att han inte representerat någon klient när han fungerar som en knähund för Hillary då. Sussman tipsade FBI om att Trump-organisationen i hemlighet kommunicerade med ryska Alfa Bank. Ja, och det här är ju någonting som man har nappat på lite här var då. Och ja, FBI började undersöka Trump-organisationens back channel då, eller hemliga kanalen där då. Och med den ryska ägda banken efter att Sussman sprang till FBI och presenterade datafiler för att säkerhetskopiera påstående då. Det var en lögn och Hillary kläckte lögnen för att sedan främja den då. Och New York Times och Washington Post, de drev ju på det här jättehårt och naturligtvis följde de efter då med deras strategiska kollegor som Expressen till exempel. Svenska mediekollektivet är ju homogent, så resten följde också på i det här alltså. Och fungerade som knähundar då för den här vänstersidan av kulissen då sådär. I att främja nyheter i 4 år som en kupp mot mot Donald Trump, då var ju kuppen gjord så, men nu är det ju klarlagt och det är ju en viss skillnad i det här nu. Och de tilldelades alltså ett Pulitzerpris för de här lögnerna, och det blir liksom inte så mycket kvar att diskutera i den delen heller. Och den stora saken med det här, det är att nu kommer det ju som sagt upp då, det här lilla åtalet mot Sussman. Det blev ju då normala 5-10 sidor på en sån där då tydligen. Och det här är lite till då, 20-tal sidor till. Och det är ju någonting som står på de här sidorna såklart. Givetvis. Ja, och det blir liksom lite sesam öppnare över det där lilla obetydliga åtalet. Då kommer det fram en massa andra saker. Och det går inte att stoppa tillbaka i någon säck nu. Det är bara så här nu. Och de här processerna kommer att gå vidare. Man har inte glömt hur ett ruttet rättssystem kan fungera. Det är helt säkert. Det har man tänkt på sedan lång tid tillbaka. Jaha. Och vad ska vi säga? Det är ju lite tråkigt med det här med dataläckorna, och nu har ju då naturligtvis försvarsdepartementet i England tappat bort en massa e-mail här, alltså som röjer tolkarnas identiteter. Men det är ju förargligt. Var ska de nu söka skydd någonstans? Om de har något att berätta för någon som kan erbjuda någonting som hjälp, för att de berättar nu, då är det ju så. Det kanske någon har tänkt på också. Som sagt, det handlar om opinionsbildningen, det handlar om optiken, det handlar om att skapa en bild så att människor förstår det här, så att de kan jämföra parallella perspektiv, så att de kan i sekvenserna se hur saker och ting utvecklas, så att de kan korsstabilera det här och se om det blir synergieffekter till exempel. Har de tjänat någonting ytterligare på att göra sig? Ja, men titta, då blev det ju så där. Ja, så tänkte de kanske. Ja. Regeringen Cementa får fortsatt tillstånd, alltså wakey-wakey är med andra ord, och vad ska då ske parallellt? Och naturligtvis så är det inte bara en sak som det här cementmonopolet då som det handlar om, utan det handlar ju även om det svenska rättssystemet. Är det här ens möjligt när lagrådet säger nej? Någon borde rimligen ställa sig upp nu. Men, och så skriver man ju då i en senare artikel som kommer, då skriver man ju då att det här måste ju en trägen miljöaktivist ställa sig upp och
överklaga nu alltså. Mm. Kommer kön vara lång? Bland klimataktivisterna nu. Kommer Greta göra det? Möjligen gör hon inte det. Möjligen gör hon inte det. Och då måste man ställa sig frågan, hur kommer det sig egentligen? Här har hon ju alla möjligheter att göra en insats alltså. Men hon kommer kanske inte göra det ändå. Varför? Sen kan vi säga, Greta spelar nog som hon ska spela. Och det kan vi nog nästan utgå ifrån att det har hon gjort hela tiden. Hon har aldrig kommit så långt som hon kom. Med mindre än att det här var meningen precis. Och det här stacklet har som sagt suttit på rätt så lång tid. Och när Ojsan Kantarellen där börjar snacka om att det här är ju inte bra med FRA-lagar och såna här grejer. Vad i helvete säger man då? Nej, men alltså, så mycket kan vi avslöja att det handlar om förändringar av den rådande ordningen inom vilken kontroll av telekominfrastruktur utgör en mycket avgörande del av det moderna kriget. Ojsan, han säger så här då. Ojsan, hojsan, liksom. Ja, kraftig utökning av FRA-lagen, ropade tidningarnas rubriker här om dagen till en nation som svarade med gäspningar och förströdda suckar. Folk var väl upptagna med annat, som att göra något så heroiskt som ett skydd av anonymitet förtala en flicka som har anmält en riksdagsledamot för brott. Och ja, vad ska man säga? Nu det är inget bra alltså, tycker jag, och sen att de ska få göra som de vill alltså. Ja, vad ska man säga? Så här att då Rosenbad är på sitt generösa humör passar det samtidigt på att ge FRA rätt att även signalspana mot verksamhet som inte riktas mot svenska intressen alltså. Och man har ju föreslagit då att regeringen föreslår att, att utländsk säkerhetstjänst ska få direktåtkomst till personuppgifter som Försvarsmakten, från Försvarsmakten och Försvarets radio. Eller som Försvarsmakten och Försvarsradioanstalt FRA hanterar då. Mm. Ja, vad ska man säga? Om de tar över det där och det har man stiftat en lag om att de får titta i det där, då behöver man ju inte ha kontrollen över Ericsson längre på det sättet. I den delen så att säga. Och då är det ju så att säga ett nytt läge. Och vad ska det bli av Ericsson då, tror du? Det är lite opraktiskt att byta ut telefonsystemen eller telekominfrastrukturen i 184 länder samtidigt som ingen kan fortsätta med det innevarande systemet som det har varit. Och med hänsyn taget till att vi börjar vankas strömavbrott i en eller annan omfattning för att så att säga kunna byta kusk på systemet. Ja, vem vet. Det kanske är nödvändigt. Det får vi nog inte utesluta. Går det utan så är det naturligtvis bra. Men som sagt, det är föga troligt att de alla ger sig. För det kan ju vara så här också att det finns så att säga folk längre ner i hierarkin som inte har varit fullt ärliga mot chefen. Det brukar ju en tendens att bli så om man är i en organisation som mer eller mindre är känd för att hålla på med tvivelaktiga moraliska utspel eller ageranden. Det har ju en tendens att bli så att människor som inser det, inser också att det här blir ju mycket svårare för den här organisationen att överleva. Om de har risken för att folk ska börja skvallra. Med andra ord, lojaliteten inom, den måste ju bygga på hållhakar. I så motto. Annars hade det här inte fungerat. Jaha, och det är väl lite sådär halvspeciellt. Och regeringen ser inte längre några problem med att lämna ut dittan och dattan. Och människors boende i Sverige till andra länder. Och vad ska vi säga? Jag är inte expert på underrättsarbete, säger
ojsan. Men det behövs ju inte en överdrivet misstänksamt sinnelag för att få för sig att det kan bli svårt att ha kontroll över information när den väl har landats hos en annan stat. Och mycket riktigt, statens inspektion för försvarsunderrättsverksamhet, SIUN, den myndighet som kontrollerar underrättsverksamheten, uttrycker farhågor över hur det kommer bli med den här nya ordningen alltså. Och ja, det vi i praktiken bevittnar är ett nytt kapitel som skrivs i boken om hur staten utvidgar sitt territorium. Ja, det beror ju lite på vem som kontrollerar det här då naturligtvis. Och intills efter valet 2022 så vet vi i alla fall vem som kontrollerar det här. Det är helt säkert vem som kontrollerar Ericsson. Det kan man ju säga. Och det kan ju finnas tankar bakom det. Det vet man ju inte. Och jaha, det här sker inom olika delar av lagstiftningen och motiveras ena dagen med terrorism och andra dagen med gängskjutningar och tredje med barnporr. Men många av de här nya lagarna är säkerligen också behövliga, men steg för steg inskränks vår frihet, säger Rosenkant väl här. Och jag tycker man, han blir sjuk kanske då. Då integritetsfrågorna debatterades senast, eller som hetas, skrev FRAs dåvarande generaldirektör, min gamle gode vän Ingvar Åkesson. En debattartikel i Vikarna utbröts att det var en vidrig tanke att FRA-lagen skulle användas till att lyssna på svenskars kommunikation. Han var en sann Stockholmsbyråkrat helt enkelt. Det var precis alltså... Ja, det är ju liksom lite sådär. Ja. En politisk majoritet tycks finnas för att införa den här vidriga tanke. Ja, ja, men sådär kanske då. Eller, jag vet inte. Möjligheterna blir stora, men invändningarna är få och lama. Vad beror tystnaden på det? Varför protesteras det inte? Det är väl kanske lite grann samma sak som varför anmäler inte Greta? Den här historien med Cementa nu då. Varför gör hon inte det? Varför är hon inte på det här oljekraftverket som står och pumpar ner i, om det var Västervikstrakten någonstans där? Varför inte? Vad beror det på? Är det så att det finns någon sån här entitet som den djupa staten utgör? Alltså, är det så? Ja, man vet ju inte. Vi får fråga Kent helt enkelt. Jag tror emellertid, skriver Ojsan, att jag tror att terrordåden, gängmorden och allt annat elände har påverkat oss alla. Konstigt vore annars. Den folkliga acceptansen för ökliga statliga befogenheter är helt enkelt betydligt större idag än för ett decennium sedan. Det är en begriplig utveckling, men låt oss inte glömma att den frihet vi ger upp blir svår att återeröra och avslutar vederbörande med då. Och så mycket kan vi säga i alla fall att den friheten har vi i och för sig som befolkning. Människor i gemen har aldrig haft någon fritid värd namnet överhuvudtaget. Och det har ju inte heller Ojsan Pojsan. Han har ju liksom inte skrikt lungorna ur sig över den sakens skull. Och så riktigt så här imbecil som han framställer sig i den här artikeln, det är han helt enkelt inte. Utan han vet mycket väl vad han skriver och varför han gör det. Och han har förmodligen inte ens skrivit det särskilt själv. Sådär. Det har nog varit rätt noga med kommatecken och sådär. Och ja, det är ju naturligtvis tragiskt för honom, men det är i alla fall så det är. Och många är ju väldigt upprörda över olika saker också. Det är ju lite sådär, och ja det är vaccinet och någon är rädd för... mörk eller strömavbrotten och någon tror det ska bli krig och ja, det är kanske inte så många som tror längre för sig, men det är några stycken på alternativ, det ska bli världskrig och nej och liksom, men det har de ju kört så länge så det. Ja, och för att komma åt det här med ekonomi till exempel, då är det ju bra att ta befäl över den här jävla styrventilen då, Fed New York till exempel då, och då gör man då naturligtvis så att man granskar Fed-ledamöter runt om i USA och deras privata affärer, där det då visar sig att man har agerat eller köpt och handlat i egen sak utifrån vad de här Fed-ledamöterna har gjort, det alltså utifrån vad Fed har fattat för finanspolitiska beslut. Alltså man kan säga så här, det går ju inte så mycket mer inside. Inte högre upp liksom. Det får man nu säga. Och då kan man ju säga så här, har de använt det här som metod kanske i andra sammanhang också för att driva kurser och så, skapa marknadspåverkan otillbörligt.
Kan det vara så? Och har de här bankerna då som äger Fed, har de utnyttjat det här då? Eller kontrollerar, ska vi säga. Det där med ägande är ett fult uttryck nu för tiden. Kan det vara så? Att de har liksom kört på den bogen också? Mm. Det får man också tänka lite på i det här sammanhanget. Det är inte så obetydligt som man kanske tror. Jaha, men för att göra det lite mer tydligt och få Greta på hugget då. Så svenska banker bidrar till avskogning i Amazonas, hävdar Naturskyddsföreningen. Och det är naturligtvis väldigt märkligt att Greta inte hör av sig i de här sammanhangen. Varför går hon inte på några specifika problemställningar i det här? Jag menar, hon är ju som kriget mot terrorismen. Det är liksom, det är bara klimatet. Ja. Men det måste ju finnas flera hållpunkter där hon absolut måste kunna ta ett ställningstagande. Hon är ju dock myndig nu i alla fall. Och kan inte gå liksom och ömkas över att hon är ett barn. Ja, om man nu ska tro på att hon existerar i den meningen som hon framställs som. Men det gör hon med all sannolikhet inte. I Indien bollar man upp för det här med kastväsendet. Och att det är någonting som faktiskt måste vika hädan. Det har ju varit en del av ett kontrollsystem det också, som allting annat. Och nu räcker det i den meningen. Det behöver man inte ha. Och den första, ja, så att säga, ministern från det lägsta kastet då har svurits in. Och det får man väl kanske undra då varför Ericsson, som är sån, vad ska vi kalla det för, förkämpe som organisation, en verklig förkämpe för människorätt och humanistiska värden och sådana här grejer. De har alltså inte upptäckt det här rätt så tvivelaktiga förhållandet. På 130 år, eller vad är det? Ja, något sånt där. Nej. Det är som det är, antar jag. Jaha, nu blir det förändringar i FRA-lagen, säger man då. Och i Ryssland säger man så här, att det är amerikanernas fel allting det här med den här geopolitiska agendan de har haft med att haverera hela världen. Det är ju det som är frågan, är det verkligen det? Man säger ju USA då, att det är kineserna som har, så att säga, infiltrerat och styrt och påverkat och så vidare. Fast å andra sidan är ju kineserna jävligt schyssta mot svenskar i allmänhet och Börje Ekholm i synnerhet, kan man väl säga, eller Investor också då, med de här borgmästarråden i Shanghai och så vidare. Hårda kommunistiska diktaturen alltså. Flyga ut in och hämta labbutrustningar och såna här grejer för att göra coronatester och såna här grejer. Jaja. Men det sitter inte ihop alltså. Ingenting sitter ihop. Eller gör det kanske? Vem vet, någon kanske har fattat det här. Det kan ju vara så, det kan ju vara så. Och som sagt, vi har ju ingen riksrätt och vi har inget tjänstemannansvar, lustigt nog. Jaha, och nu blir det substantiella volymer på knarkhandeln. Man snodde då rätt så mycket heroin, typ 3 ton, det är 24 miljarder spänn då. Och ja, det går ju som sagt bra det här med narkotikabekämpningen i den delen helt plötsligt. Det har ju varit lite, ja, si och så med det, skulle vi kunna säga. Ambitionerna verkar ha varit lite skiftande på sina håll. Och jag tror att många tycker att det här är rätt bra faktiskt. Och ja, Afghanistan har länge varit en av världens största producenter av illegala opiater. Talibanstyret har sedan maktövertagen i augusti sagt att droghandeln ska stoppas. Men inga detaljer kring hur detta ska ske har tillkännagivits. Ja, det vet man ju aldrig hur det kan gå till. Om till exempel underrättelsetjänsterna slutar att vara så understödjande i det här, så kanske det inte går så lätt. Om underrättelsetjänsterna skulle verka för att stoppa det här istället, då skulle det vara helt enormt svårt till och med. Och det kanske säger lite grann om underrättelsetjänsternas inblandning i de här sammanhangen. Det tror jag vi har sagt några gånger faktiskt.
Jaha, inte bara fransmännen upprörs av USAs nya säkerhetspakt med Storbritannien och Australien. Missnöjet påverkar naturligtvis även NATO då, som vi har sagt. Det är aldrig bara ett mål med de här grejerna. Och Joe Bidens aktie sjunker hela tiden, skriver man då i Svenska Dagbladet. Det är klart att det skakar NATO, säger Ann-Sofie Dahl som är expert på försvarsalliansen. Förväntningarna bland NATO-länderna var skyhöga när Joe Biden tillträdde, säger Ann-Sofie Dahl där då. Ja, enligt franska uppgifter ska Joe Biden ha bett om ett telefonsamtal med Emmanuel Macron de kommande dagarna. Den som trodde att Frankrikes ilska skulle lägga sig något över helgen, och han trodde fel då. Och i söndags kom nyheten att svenska försvarsministern Florence Parly ställer in ett planerat möte i veckan med sin brittiska motsvarighet Ben Wallace. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju som väntat, och det är rätt så givna resultatet av det här, och de, så att säga, vidare utspel. Det går ju naturligtvis så att Frankrike kommer närma sig Ryssland i det här, och rent historiskt sett så finns det ju, så att säga, många gemensamma nämnare i den delen. Frankrike är dessutom starkt beroende av energi och har väl en lite begränsad produktionsförmåga i den delen. Och ja, man drar liknelsen i då Svenska Dagbladet att det här är lite grann som, vad man ska säga, med Charles de Gaulle, alltså då de Gaulle-gubben där som, ja, vad kan hända här egentligen och med allt det här? Och tro mig, det här är riggat. Det här är ingenting annat alltså. Det här är utställda spelare, som, eller pjäser som flyttar sig nu enligt ett tidigare uträknat schema. Strategisk planeringsschema alltså. Det är bara så. Det är ingen som sitter och gissar. Ingen alls faktiskt. Och ja, de har en komplicerad historia då, som sagt, sen 60-talet. Charles de Gaulle, han skulle ta mer ledande roll, men det blev slitningar med USA och så vidare i det här. Det var 2009 kom han tillbaka där med Sarkozy, som kanske inte har haft sån här riktigt briljant tid. Sen han var president kanske. Ja, sådär. Och ja, man kan väl säga så här att finns det då en risk för att nuvarande presidenten Emmanuel Macron kommer att göra en de Gaulle? Ian Lesser, tillförordnad chef för tankesmedjan GMF, då German Marshall Funds of the United States i Bryssel, och han skrattar till när han får frågan. Nej, det skulle vara ett kärnvapenalternativ, så det hoppas jag inte. Nej, det är möjligt att det inte blir så nu direkt. Men vänta bara. Vänta bara. Och utan NATO så är det ju så här. Eftersom den Atlantpakten föranstaltar då att man ska lägga en viss andel av sin budget på försvarsindustrin. Och man inte längre har något hot då i den delen, då behövs inte NATO. Du kan inte hålla på och projicera fram det här längre, projicera upp en bild av någonting som faktiskt egentligen inte finns. Det går inte. Då är det slut. Och vi är där nu. Vi är där nu. Nu ska bara optiken bli tillräckligt tydlig så fler förstår att, ja, eller att vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människor förstår den verkliga innebörden och betydelsen av kärnvapen. Ja. När använder man de här kärnvapnen egentligen? I någon form av taktisk eller strategisk mening? Vad är mervärdet av det? Och strategisk planering, det är liksom ingenting som, det går inte ut på hämnd alltså. Sådana där triviala grejer, det kan man bara glömma liksom. Det finns inte, helt enkelt. Och de datorer som räknar på sådana här saker, de är tämligen avancerade i sådana här sammanhang, om man säger som så. Det är riktig jävla huvudfotingsdialog att hålla på med sånt här egentligen. Men som sagt, det måste ta därifrån det är, och nu är det ju så helt enkelt. NATO behöver alltså terapi nu, säger man i Svenska Dagbladet. Biden måste på något sätt visa de europeiska medlemsländerna att de är viktiga och inte ta dem för givna. Varför är de viktiga för uttaget?
Vad är det som är så viktigt? För att kunna hålla på med interventionspolitik och freds- och demokratiutveckling. För att plundra, är det viktigt det? Ja, det är klart att det är viktigt, tycker somliga, men inte så bra. Det är rätt så dåligt helt enkelt. Och det måste vi se till att det upphör helt enkelt. Ja, han behöver återskapa känslan av att man är en familj, även om Frankrike kan vara den högljudda tonåringen med stort ego, säger Ann-Sofie Dahl. Och jag vet inte om, det är naturligtvis inte värt att ta på allvar det där, men det är ändå lite sådär, det är tydlig optik vad det här går ut på nu. Och det kommer att gå dit det ska. Och det är liksom allt mindre insatser på att försöka hålla kvar de här känslogrunderna och värderingarna hos folk. Det är också tydligt nu. Helt klart. Ett annat litet lustigt exempel, det är när att i Calcutta då, i Norrland, i Indien höll jag på att säga, men i Sundsvall, så lämnar Handelsbanken sitt klassiska bankpalats, och det får man nog fan se som ja, lite speciellt helt enkelt där. Det är lite udda faktiskt. Och det får vi nog se som någonting som spelar en central roll i vad som kommer också. Det är lite trevligt att se faktiskt, måste jag säga. Det är många saker nu som är trevliga, men de kanske är till effekten inte så märkbara ännu, men blir det allt mer efterhand, va? Och det sker parallellt med andra perspektiv. Så, en person gripen för spioneri i Stockholm. Vad kan det här handla om då, tänker man då sådär? Och spioneri liksom. Mm. Är det lämpligt som sagt att man har bolag ihop med FRA då till exempel, driver verksamhet? Vad händer om det här privata bolaget blir utsatt för spioneri? Är det ett brott mot staten då, eller är det... Men staten är ju inte där på lika villkor i alla fall. Det är ju det här med immaterialrätten och patenten och de där grejerna till exempel. För att inte bara tala om att staten som partner sitter på beskattningsrätten i det här, över det här bolaget. Som är ett enskilt vinstmaximeringsintresse. Kom igen nu för fan alltså. Det håller inte ihop någonstans det här, det är ju löjligt. Och kan det verkligen kallas för spioneri om det är mot enskilda intressen? Det är väl inte mot det allmänna i den delen. Enskilda intressens affärshemligheter är vad det är. De får hålla reda på dem. Eller? Ska alla gå man ur huset också för det där, eller? Vad är liksom tanken? Är tanken att upprätthålla ett orättfärdigt system? Eller är det tanken att gynna det allmännas bästa? Det här behöver man inte vara Einstein för längre. Har man aldrig behövt, i och för sig. Storsanering efter oljeutsläpp är ju väldigt udda. Och vi har pratat om det här med de här oljeutsläppen. Och det är i svensk lagstiftning då att gäller tydligen att det ska vara en båt inblandad. Och ja, det är ju lite sådär som det är då med de här utsläppen. Det är ju lite konstigt kan man tycka. Vad kan det bero på? Ja, man kan säga att det är mycket miljöskrik i det här landet. Och det är rätt stora, eller mycket miljökatastrofer också. Eller så här, miljöolyckor. Mm. Men vad händer sen egentligen? Vad har hänt genom historien? Hur många kommer ihåg de gruvliga, hemska människorna som ja, begick de här svåra brotten mot det svenska samhället? Undrar varför inte medierna har pumpat på det här. Undrar vad det kan bero på. Det är lite speciellt får jag faktiskt säga. Och ja, det här med Deepwater Horizon och Carl-Henrik Svanberg, det är ju vad det är då i de sammanhangen. Faktiskt, och det är värt att tänka på.
Det blir nog svårt att fälla svenskar i de sammanhangen. Så, och det är kanske inte så där jättepopulärt. Vem vet, helt enkelt. IKEA ligger ju lite dåligt till då, som sagt, med de här olika leveranskedjorna. Och det får man nog säga så här, att det finns en god möjlighet att IKEA håller på att dra sitt strå till stacken här i det här. Det är faktiskt mycket containrar och så när det rör IKEA, och de rör sig över hela jordklotet. Det kan man ju tänka på faktiskt. Och det är ju nog en rätt bra grej att tänka på. Det kan ju visa sig att IKEA har hållit på med en massa olika saker. Jaha, och Coop-hackarna är tillbaka då, och de tog bara ledigt ett tag nu, så nu har de här ryssarna vaknat igen då, ryssarna. Och då är det väl dags att ta nästa livsmedelskedja då. Och det här livsmedelsmonopolet är ju vad det är, i den meningen. Livsmedelsindustrin är vad den är. Så, ja, vi ska väl inte bli så där helt överraskade om det, ja, ödets lott faller ut på annat håll den här gången då. Så kan vi säga. Eller hur? Ja, det måste göras någonting åt det där. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl frågan är väl när det gäller då Ghislaine Maxwell, om den här börjar komma när som helst då, eller den här informationen, många tror det och det tror vi också. Och när den börjar läcka ut så kommer det ju komma fram då att med Handelshögskolan och ja, Epstein, Barbro Enbom, Sten Heckscher, Laila Freivalds, Thomas Bodström och så vidare. Och klänningen också såklart då, i de här delarna. Och det kommer bli ett oerhört problem att förklara till för människor varför det här ser ut som det gör. Och ingen har sagt något. Det blir ju liksom ett löjets skimmer över all verksamhet som har bedrivits. Precis som det var ett löjets skimmer över Palmeutredningen, precis som det var över Estonia-utredningen. Ja, precis som det har varit över alla oberoende utredningar med utredningsdirektiv. Av någon anledning. Jättekonstigt. Eller inte så kanske. Jaha, det är upplagt för konflikt när kungligheter blir tv då, och rättsröteskandalen är på väg upp med andra ord, och ju närmare tiden vi kommer desto mer komplicerat kan det bli att dramatisera historien och gestalta historiska personer, alltså ju närmare i tiden nu vi kommer, alltså i beskrivningen, om man då givet vill förvanska historien och dra till det. Det är ju liksom så, det är ju svårare att ljuga om något som hände igår som folk kommer ihåg, va? Det är ju lite så. Och det är ingen vild gissning att tv-serien om kärleken mellan Gustav den femte och den 30 år yngre källarmästaren Kurt Haijby kommer att röra upp känslor när de sänds senare i år. Och det är väl inte det enda som är ett problem i det här. Det finns flera problem, och det här har ju Carl Gerhard skrivit mycket förtjänstfullt om, och det här handlar om Torsten Notin, det handlar om avlyssning, det handlar om underrättelsetjänstkollektivet, det handlar om samröret med tysk underrättelsetjänst gällande Haijby, ja, och så vidare och så vidare. Det handlar om Stella Polaris och den utpressning man utsatte de allierade och Tyskland och Japan för i samband med Washingtonförhandlingarna, och det här att Boschaffären kulminerade där. Men det här pågick sen när, ja, ända till det kalla kriget hade fått fart i princip, alltså av förklarliga skäl då. Och antingen gör ni som vi vill, eller så, ja, kan ni hälsa adjö till allting i era länder som ni känner som kärt i princip. Och ja, enligt SVT ska serien bygga på verkliga händelser och röra sig kronologiskt från 33 till 65. Ja, serien lär nog väcka den gamla vanliga frågan, får man verkligen göra sådär? Då är det lite oklart vad man menar det. Är det SVT som får, eller menar de här moraliskt tvivelaktiga grejerna som Gustav V och
ja, för all del även kanske Kurt Heiby, men framförallt kanske etablissemanget runt Gustav den femte och Torsten Notin ägnar sig åt, och den verksamhet som de bedrev med det här. Och det som kom till rättsrötsskandalerna, alltså där man konstaterar att det finns alltså strukturer etablerade i Sverige som ägnar sig åt den här typen av hållhaksbusiness. Det är ju liksom inte nytt det här heller. Och det är ju det som är lite tragiskt i det här, att det är ju bildningsnivån hos den svenska befolkningen som är problemet, för därför blir det blir liksom inga referenser möjliga. När människor ser det här så får man ju hoppas att de faktiskt fattar lite intresse för det här och gör en slagning på Google till exempel, för det här är ju öppna uppgifter, det behöver man inte liksom vara så osäker på om det är sådär eller inte, det är bara att titta efter. Men eftersom grunden är så dålig så är det ju risk då naturligtvis att det här skjuter högt över mål. Men den här gången är det väl kanske så, eftersom det här kommer när det gör i tiden. Och man kanske bör ha lite kontroll på det här med framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet och det militärindustriella komplexet. Det kan vara bra grejer att känna till i det här läget. Och då kommer ju den här tv-serien väldigt sådär påpassligt, alltså nästan som... som jag hade beställt den själv. Men så kan man säga. Och vi tackar väl för det. Och så får vi se vad den är för med sig. Och ja, det är väl lite sådär. Eljest att det ska behöva. Men behövs det så måste vi ju. Så är det också. Det går inte att sitta och gnälla över att det går trögt och sådär. Det hjälper ju ingenting. Jaha, och nu kommer vi till en väldigt, väldigt speciell grej. När man... i Göteborgsposten visar att facket stämmer företag som förbjudit vaccin. En arbetsgivare kan inte bestämma vilken medicinsk behandling en arbetstagare eller i detta fall en praktikant får genomgå. I detta fall innebär beteendet dessutom diskriminering, eftersom det drabbade medlemmen svårare på grund av funktionsnedsättning, säger Elisabeth Olsson, förbundsjurist på Unionen till tidningen Kollega. Och det där är lite för komplicerat för många, och det tycker jag inte att det behöver vara, för att det står ju liksom rakt ut att får man inte göra det åt ena hållet, då får man liksom inte göra det åt andra hållet heller, va? Det går liksom inte att bestämma på det sättet, man får inte helt enkelt, det är bara så alltså. Och ja, vad ska man säga, det är ju lite halv... tråkigt, eller vad man ska säga, närmare att stanna gärna upp i tanken, eller vad man ska säga, vrid och vänd lite på det ni tittar på och försök fundera, hur ser det här ut egentligen? Ja, det är liksom lite många som har, vad ska vi säga, väldigt bråttom till slutsatsen, och det kan ibland vara lite dåligt sådär, skulle jag vilja påstå. Och det där är ju inte många rader heller. Alltså, man kan alltså inte tillåtas göra det ena om man ej tillåts göra det motsatsen, alltså förbjuda. Det går ju inte. Och ja, således inte heller tvinga någon. En arbetsgivare kan inte bestämma, punkt. Alltså, det är bara så. Det är helt åt helvete. Ja. Och jag vet inte liksom... Det är ändå det där, man måste utelämna det sista. Det får inte bli skedmatning, för då blir det helt meningslöst alltså. Då står vederbörande bara still fast på samma plats. Det handlar om att lära människor att gå. Det handlar om människor att lära dem att fiska, inte ge dem fisk. Det är så alltså. Och då får man hålla på och slingra sig mellan de här olika pedagogiska metodvalen lite grann. Vi har ju den här fantastiska, ja, historien med det här Havanna-syndromet. Och när börjar det här egentligen? Det börjar 2016. Vad hände 2016? Men man måste ha upptäckt det här tidigare och man måste ha vidtagit mått och steg. Det här måste ha varit på plats länge. Det här är 5G-historien kanske. Kan det vara så?
ett telefonsystem med garanti, eller telekominfrastrukturen är med stor sannolikhet inblandad i alla fall. Det kan vi nog gissa på. Det är elektromagnetisk strålning det handlar om. Det kan vi nog utgå ifrån också. Sen är det bara, eller vi kan utgå ifrån elektromagnetisk strålning, och sen är det bara frågan om hur den är applicerad, så kan man säga. Och som sagt, Aftonbladet, Norge är inte farligare än en vanlig influensa om covid-19 alltså. Fantastiskt. Och för att göra lite mer så paradoxalt så, och så att säga, passande tiden med avseende på den Perkins Coie, alltså den advokatbyrån och åtalade advokaten där, då kommer genierna i den strategiska planeringsavdelningen, opinionsbildnings- och marknadsavdelningen då i brittiska kungahuset, då kommer de på att man ska alltså göra Hillary Clinton till rektor för drottningens universitet. Vilken PR-vinst alltså. Vilken PR-vinst. Två parter som verkligen behöver varandras stöd just nu i dagsläget. Det kommer ju bli en succé. Alla kommer tycka det är jättebra. Det kommer bli kanon när det kommer fram att Obama och Hillary Clinton har fingrarna i burken när det gäller Benghazi och det här SEAL Team. Det blir fantastiskt, och det här med Seth Rich. Det blir bra. Kan ju inte bli bättre. Och det här med köpa det amerikanska uranet och Rosatom och det här. Vad kan bli fel här? Alltså, det kan inte bli någonting. Hon blir ju liksom en skitbra sån här hedersrektor. Mm. Det blir kalas helt enkelt. Ja, frågan är om det är döden för det där universitetet. Men, det får ju vara som det är med den saken. Ja, vi har ju sagt i några år det här, eller som då Hillary Clinton sa, what difference does it make? Och det är ju lite speciellt det här med de här tvingande bilderna som har förekommit. Sådär, det är lite speciellt, det får man ändå säga. Och den här finansfamiljen vi har här i Sverige, den är ju som den är då. Och frågan är hur länge det har varit stacklat. Att Bushfamiljens lojalitet, den går garanterat bak till Stella Polaris. Det gör den. Mm. Men sen då? Egentligen. Mm-hmm. Var det med Barack Obama egentligen här? Mm. Att det blev platt på mattan, höll jag på att säga, eller plats under mattan på slutet. Det är väl rätt så självklart. Men hur har det varit egentligen här? Mm. Det kommer vi snart att få se, tror jag. Faktiskt. Jaha, det är rätt så intressant när Börje Ekholm börjar dyka upp och tycka att vi i Europa är inte riktigt med i den digitala ekonomin alltså. Och Börje är ju populärt nu för, i de här sammanhangen. Han pratar ju rätt mycket om så att säga, hur bra allting är, och i andra sammanhang så är han ju brygga då och så vidare, och han har väl då så att säga någon form av speciell roll efter i och med att han sitter som direktör på alla möjliga konstiga ställen. Och nu ska han ju bli det på AstraZeneca också, har man då tyckt. Och han sitter ju på Ericsson redan. Och han kan ju vara lite överallt i Alibaba och sådana ställen. Och till slut kommer ju folk tycka att det är faktiskt ganska uppenbart. Han sitter ju liksom på flera stolar som inte alls borde liksom... Det borde inte gå ihop liksom på något vis. Det är ju någonting som är jättekonstigt det här, va? Och möjligen så måste man köra en så jävla övertydlig optik för att det här ska liksom bli mera klart. Det är möjligt, men som sagt, det är det här med digital infrastruktur, det är det viktigaste. Och nu tycker jag att vi ligger efter andra. De byggde ut 4G, låg i Europa efter. Och nu med 5G ligger vi 2-3 år efter Kina och USA. Och vi accelererar inte då. Risken är att vi faller ur det stor. Vi pratar om tåg, men inte den digitala infrastrukturen. Ja, det kan man ju tycka. Och det är väl lite grann så att Börje, han måste spela rätt så känsligt spel här, och han har inte mycket val helt enkelt. Han har ingen valfrihet alls. Det kan ju så att säga, en värld där den globala standarden har upphört
kommer ha kommer ha högre pris på kommunikation. Det blir dyrare och sämre. Fattigare länder kommer inte ha råd. Riskerna med en uppdelning är mycket stor. Det får oerhörda konsekvenser om vi börjar dela upp systemet då. Ja, det är, vad ska man säga? Börje, han tycker det är bra med jättestora globala monopolföretag. Helt enkelt, och speciellt om man kontrollerar dem själv då. Nu gör ju inte Börje det på det viset, men han är verkställer en massa saker för en styrelse som har ägare och såna här grejer. Eller styrelserepresentanter då. Och det här är ju som det är nu. Och är det någon som på allvar tror att Ericsson är ett hederligt och bra företag liksom, som har gjort mycket bra saker och inte håller på med oegentligheter, och att amerikanska justitiedepartementet har begått ett misstag och de här nya åtalen som kommer, då det är bara bluff allting och så vidare och så vidare och så vidare. Och de andra bolagen i de här sfärerna är liksom bara seriöst och duktigt och tralala. Är det någon som tror det nu? Ja, det finns fortfarande folk som tror det, men det, ja, bör finnas privata universitet. Jag tror inte på vinstdrivande universitet, men det finns fler privata stiftelser likt Chalmers som skulle vara mycket bra. Och ja, vad ska man säga, privata stiftelser då? Det är inget inflytande där. Nej, man kan ju tycka sådär. Och frihetsgraden som man får när man har en stiftelse och är frikopplad från staten ger större akademisk frihet. Och lite mindre ekonomisk frihet kanske. Eller? För de ställer väl inga krav de här som gör det där. Nähä. Man kan själv bestämma vilka områden man ska satsa och investera i. Man pratar om privata stiftelseuniversitet då och då. Det finns några kreativa lösningar man skulle kunna göra. Ja, den andra frågan som ligger Börje varmt om hjärtat är att världen måste ställas om till att bli mer grön. Vi har ett problem som planet. Digitaliseringen och teknologi är en central del för att lösa problemet. Jag tycker vi ska vara på framkant med att skapa en digital miljö som kopplar upp alla. Nu är det fullt fokus på skjutningar och andra viktiga frågor, men vi måste ta höjd för de stora framtidsfrågorna. Och ja, vad är liksom inte mycket att be för, va? Börje är ju som han är. Man måste ju accepterar det i det här läget, och han har inte så där jättestora ambitioner att vara någonting annat heller, kan man ju säga. Fuskkultur bland personal i hemtjänsten och alla de här frågorna hade ju kunnat lösas ganska snabbt om det fanns ett tjänstemannansvar, för att man har ett tjänstoliggande i och med att man är tjänsteman och bedriver verksamhet i offentlig tjänst. Det är ju så. Och som sagt, varför vi inte har det? Ja, varför har vi inte det? Det är som det är med den saken. Och det har att göra med korruption. Det är helt säkert så. Och Vatikanen bjuder in Chelsea Clinton, Dr. Fauci, New Age figure Deepak Chopra och det, ja, vd:arna för Moderna och Pfizer för att prata på en konferens med då Vatikanen om hälsa och själen. Och ja, jag vet inte egentligen om det är så mycket att säga. Det är en så hyfsat uppenbar optik i det här. Det behöver man inte vara så osäker på i alla fall. Och jaha, talibanska soldaterna senaste, nu har de så här paddelbåtar, och så är det någon som har sån här flamingobåt och en svanbåt också som sitter och trampar i. Och ja, det är ju lite sådär, vad ska man säga, det är tydlig optik i alla fall. Och USA har ett gammalt hus som är kopplat till Titanic-tragedin, och det här med Titanic är säkert en rätt så intressant sak eftersom det har bäring på JP Morgan i den delen. Det ska vi nog inte heller utesluta att det finns dokumenterade handlingar på i olika underrättelsetjänstarkiv. Som sagt, 90 år, lång tid, tyckte man på prins Philips då testamente. Det finns säkert andra som är långa också. Eller sån här klassificeringstider, det ska vi inte heller utesluta. Och ja, i Tennessee säger man att vaccinerade människor skulle vara sist i kön för behandlingar med antikroppar för, och de borde så att säga träda tillbaka för de ovaccinerade där, eller hur blir det här egentligen då?
Vad säger de då som är vaccinerade om det? Eller är det huvudsaken att de här antivaxarna inte får någon behandling alls? Kanske. Då blir det diskriminering igen ju. Hur ska vi ha det här nu? Det måste ju vara liksom någon form av konsekvent linje i agerandet, kan man tycka. Faktiskt. Det vore bra, tror jag. Jaha, regeringen går vidare alltså med den här undantagslagen. Extraordinär situation, tycker man då. Och som sagt, någon måste ju överklaga det här då. Och det borde naturligtvis då Greta göra då, eller motsvarande. Miljöpartiet kanske borde ta tag i det här omgående och driva på det där. Ja, för all del, det kan ju ett annat politiskt parti också göra, men det där är ju inte riktigt seriöst. Ungefär som covid-10-historien, inte heller så särskilt seriöst. Ja, men det handlar som sagt om optiken i det här. Och det handlar om det svenska rättssystemet, det handlar om det här cementkonglomeratet och cementmonopolet. Och vi handlar om att hur kommer det sig att MSB har låtit det här komma till? Alltså, såg de inte det här komma? En så pass strategiskt viktig produkt som betong. De missade det alltså helt. Fantastiskt. Det var väl bra gjort alltså. Ja, ja. Det är ju mycket med det här med Dominions stämning då från hormedierna och ja, vad ska vi säga? Det lär ju visa sig nu i det här. Vi behöver inte oroa för det. Vi behöver inte oroa oss alls för det. Och det blir ju, så att säga, de kommer skrika ända in tills det inte finns mer att skrika. Men fram tills dess så kommer de skrika. Och antingen de vill eller inte, så är det så det måste bli. Folk måste engageras. Det här går inte längre. Folk måste börja tänka själva i en större utsträckning. FBI höll på de här cyberware-nycklarna. Anledningen till att det var det här hacket då. Och det där var ju lite speciellt. Alltså anledningen till att man varit planerad, att man planerade en operation, alltså man höll på de här nycklarna sådär, det var ju lite speciellt alltså. Så man höll på, alltså jättekonstigt, höll på de här nycklarna och det ser nästan ut som att någon tänkte så här, men vi måste nog titta egentligen igenom det här alltså. Så det kan ju finnas spår här nu alltså. Ja. Kan det ha varit en fälla det här? Att det riktas just mot Konsum till exempel. Jaha. Kan det vara så? Ja, vi får hoppas att det inte ICA-handlarnas förening har fingrarna i då. Ja, anledningen ska vara att man planerar en operation som skulle störa de cyberkriminella bakom attacken. Den ökända ransomware-gänget Reveal, eller R-Evil då. Ja, men R-Evil försvann från scenen innan FBI hann skrida till verket med sin plan. Och en vecka efter det valde man att dela med sig av nyckeln. Och FBI har inte kommenterat uppgifterna. Det var väl konstigt det där. Alltså man får liksom, det är nästan så det luktar lite om det här. Alltså, men här är någon riggat alltså. Det här är jättekonstigt. Ja, tänk om det är så, tänk om det är så. Jaha, och experterna säger att cementen kan alltså toppas i domstol igen alltså. Och när lagrådet har sagt att lagförslaget är grundlagsvidrigt, så har jag svårt att tänka mig att högsta förvaltningsdomstolen skulle göra en annan bedömning, säger Jonas Ebbesson, professor i miljörätt vid Stockholms universitet. Han är säker på att någon miljöorganisation eller någon enskild som berörs kommer att begära överprövning i högsta domstolen. Man kan ju säga så här. Det är väl närmast tjänstefel av de här miljöorganisationerna att inte ta upp den här frågan. Vad fan håller de på med? De måste ju åtminstone försöka spela att de är engagerade i det de säger att de är engagerade. Det går inte liksom bara att skita i det. Eller också är det meningen att de ska skita i det så alla verkligen ser att de är helt värdelösa och inte håller på alls med vad de säger och skiter i det där totalt. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Det har en Linda Järnäck då. Och
Och vad ska vi säga egentligen om henne här? Alltså, Sverige har fått, det gäller alltså att ubåtsaffären i Australien kommer att få följder än för Sverige. Sverige har också fått känna på Kinas påtryckningar och regelrätta hot. Peking använder Sverige för att statuera ett varnande exempel för andra europeiska länder, varnar experter. Och ett ensamt litet land har svårt att sätta emot. För den svenska regeringen borde därför vara helt centralt att hålla ihop med västländerna i en allians mot Kinas mobbarfasoner. Okej, okay, ja, visst, de säger det här då att om det var Five Eyes så de aktar så de inte får alla ögon utpetade. Och när det gäller Sverige så har de väl sagt så här då att den senaste tidens svårigheter eller tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Sådär. Och det är ju vad det är då, va? Och vad ska man säga? En tom och fin blick alltså på den här Linda Järnek. Det måste man ju säga. Jag är inte säker på att Donald Trump, Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan, ja, och Vladimir Putin är så jävla tröga så de inte har kommunicerat det gemensamma problemet som de står inför. Och sen är vi i princip tillbaka här nu då, där vi började med strömavbrott och sån där skit. Det är samma sak. Jaha, gamla båtar kan precis som gamla hus berätta historier om saker och ting som kanske inte syntes förut. Och när det gäller den här typen av verksamhet så är det ju så att historien måste skrivas om. Det har ljugits något så ända in i helvete. Så när Dick Harrison börjar lägga sig i det som är mer modern tid nu, då är det som det är, helt enkelt. Och vad som mer är som det är, det är att Greta Thunberg arrangerar konsert för klimatet istället för vad? Ska hon tjäna pengar nu? Eller vad är själva tanken? Vad sägs om att adressera de problem som föreligger till dags dato alltså? Vad är det något fel på att göra det? Och inte då i sådana här svepande tagningar, ja, som ett temperaturmål för hela planeten när hon syns ingenstans liksom. Men gör något då i helvete i sak då om det är sådana problem. Beskriv vad är det riktiga problemet här och vad bör åtgärden vara? Nej, men det är som jag säger, vi har problem med ekonomin och sen, ja, vi ska göra alla rika. Jaha. Ja. Man måste då, vad är problemet i det här? Vad består det av? Ja, ekonomin är jävligt enkelt. Det grundläggande problemet i hela det ekonomiska och valutafinansiella systemet, det är att det enskilda, eller att det är enskilt kontrollerade skulder, räntebelastade skulder, som utgör allmänna betalningsmedel. Det är liksom det stora problemet i det här. Mm. Bara systemet blir skuldmättat och skapar tillväxtkrav. Sådär, ja. Men vad är motsvarande grej på det här då? Nu måste vi kapa CO2. Och där är forskarvärlden helt delad. Ja, det är som det är helt enkelt. Ja, efter avslöjande av stulna barn, adopterade, försökte anmäla polisen, vägrade. Finns det korruption i polisen? Nej, förmodligen inte. Det här är ingen känslig grej, för det är inget storskaligt skit som Sverige håller på med. Inget alls. Nej, så är det. Polen vägrar stänga stålgruva, eller kolgruva, döms till miljonböter av EU, hela 5 miljoner. Fick de om dagen då i böter. Det kan man ju säga var som det var. Men är det här någonting som kommer öka samhörigheten med EU för polsk del? Det kanske inte är det. Mm. Men där finns det väl en del saneringsarbeten när man till och med själva säger att den svenska syndafloden började med freden i Västfalen, eller Västfaliska freden kan man säga. Jaha, mamman trodde sönerna var döda, hittade varandra efter 42 år, då rasade världen då. Och vem ger mig tillbaka mina barn nu, de dryga 40 åren som stals från mig, frågan den svenska staten. Var barnen kommer från, gjorde de det? Gjorde de något för att försäkra sig om att barnen kunde adopteras? Frågade de sig om barnen fördes ur land på laglig väg alltså? Som sagt, det är vad det är. Och ingenting annat. Och det har inte varit något annat under någonsin eller överskådlig tid. Det är bara så. Det har initierats med ett syfte och det är bara så. I Afghanistan är det fullt pådrag med damklädsel numera. Och det verkar inte att talibanerna tänker köra så här hårt med sharian direkt.
verkar lite sådär. Jaha. Och vart tar all den här elen väg ändå? Alltså, oljekraftverk används redan i september. Anmärkningsvärt alltså. Och överallt är det elbrist. Och man verkar som man tänker flagga upp för någonting. Alltså det blir en överbelastning här och går ner sig och sådär. Och det känns lite som att det ligger i farans riktning just nu. Och Norge görs lite lustiga på Sverige och skriver att Felicia har blivit testad 70 gånger på gränsen och har fått då ont i näsan och alla de här covid-19-testerna. Och näsblod. Ja, vad ska vi säga? Det måste man heja Sverige frisk tumör liksom. Det är ju som det är. Och man slår ett slag i DN då, ett kåseri, slår man ett slag för språkvården, och det kan ju vara värt att tänka på nu, för när man ska sätta ord på sina tankar bör man ha ett större ordförråd än dagen innan då, om man säger som så. Det blir lättare då att hela tiden försöka utveckla sin språkbehandling, sin språkförståelse, sitt sätt att uttrycka sig. Det är oerhört svårt att beskriva sina tankar och känslor utan ord för någon annan. Så är det bara nu. Och att sätta ord på känslor, bilder och tankar, det är det enda sättet att förhålla sig, så att säga, neutral till dem själv. Att se, vad väger de egentligen känslomässigt på riktigt här? Är det verkligen så här? Och den känslan är verkligen sund liksom. Jag menar, en kannibal, han kan ju tycka massa konstiga saker. En pedofil också. Men ska någonting bli bättre och förändras, så måste individen förbättras och förändras. Sådär. Tung kritik kommer nu i Svenska Dagbladet. Grönt stål är inte alls eller det är inte alls miljövänligt, och det är konstigt alltså. Ja. Jättekonstigt. Det var ju, ja, märkligt. Jaha. Det är krig mellan David Lagercrantz och GV Persson. Det får man tycka vad fan man vill om alltså. Och Leif GV, han tycker att han får tycka vad fan han vill om. Lagercrantz är ingen författare, det är en vanlig knapadelsfjolla. Och jag bryr mig inte dugg om vad han anser om saken. Och ja, grandios och mindervärdig tycker då Lagercrantz om GV. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl kanske dags att visa att etablissemangets homogenitet är lätt överskattad. Det har tendens att bli så bland människor som drivs av egennytta. Det är så. Det är värt att beakta i den här tiden. Jaha, en dag på Blåberget. Här dör dina prylar. Jag blir äcklad av att allt som folk slänger, skickade Sundsvalls tidning upp, som driver på det här lite roligt. Och om ni tittar på den länken så kan ni se kommentarerna. Så där har inte kommentarerna sett ut i de svenska medierna hittills. Eller ja, aldrig. Någonsin. Och det är naturligtvis så att nu måste man mäta. Man måste mäta hur långt har vi kommit, vad händer i det här. Det kan man göra ändå, men man måste göra tydligt att man mäter. Så det är, ja, jättebra helt enkelt. Och som sagt, det avgår folk i Maricopa County nu i amerikanska valet. Den delen är ju naturligtvis hyperviktig i de här sammanhangen. Och det kommer som sagt gemensamt många saker nu. Och som sagt, blir det strömavbrott kan ni vara helt säkra på att det beror på att man måste lägga om det här historien. För alla kan ju inte ha strömavbrott samtidigt på jorden. Eller så att säga, brist på ström samtidigt. Det går inte. Det är inte ens möjligt. Faktiskt. Och det är uppe på maxproduktion. Och, ja, någonting trappas det upp mot i alla fall. Så vi får väl se. Och i Wuhan så hade man då från olika vetenskapsmän eller forskare, ja, planer på att släppa ut coronaviruset i en grotta med fladdermöss 18 månader före pandemin. Och som sagt, det här är vad det är nu.
Och ja, man får väl rabbla på. Det är ju liksom ingen stor idé att säga liksom att det är si eller så bara. Det, man måste motivera hela tiden. Och ja, europeiska myndigheter då tycker att europeer vaccinerade med AstraZeneca borde bli insläppta i USA då, tycker EU. Och ja, vad ska vi säga? Om det behövs så kan vi väl säkra på att de inte kommer bli det i alla fall. Så, det är helt säkert. Det här handlar om opinionsbildning. Det handlar om att få människor att förstå. Att kunna skapa sin egen bild utifrån den information som de får framför sig. Sådär. Jaha, och det här kommer ju på slutet här. Nu kommer en hel del tråkiga saker skulle man väl kunna säga. För svensk vidkommande, och kanske Börje Ekholm kan svara på det här då. Att vi skriver så här, titta en svensk myndighet, vilken kan det möjligen vara? Ja, och undrar om de här amerikanerna då tycker det är helt okej då att den myndigheten lyssnar på allt och alla förresten. Ja, okej, men flera mejl från Hunter Bidens bärbara dator har bekräftats som legitima enligt Politico med hänvisning till påståenden i en ny bok tillsammans med e-postmeddelanden som släppts av en svensk myndighet. Mm. Och ja, det kan man väl säga är lite speciellt. Får man väl nästan tycka. Men han bodde ju i House of Sweden, eller? Sådär, svenska huset där. Ja, och så vidare. Jaha, och de har jättelite el i Storbritannien förstås då. Det var det fel på en överföring där också från Frankrike då till exempel. Så här händelsevis just nu, och de kan inte lägga till några nya kunder, och den här energikrisen blir bara värre. Det här energikrispandemin alltså. Och jag vet inte vad vi ska säga mer om det där. Det är ju liksom, nu ser det ju ut så. Och man flaggar upp då i Frankrike för att man tänker åka till Taiwan trots kinesiska regimens opposition. Och det är som sagt en hur planerad upptrappning som helst. Det är rent spel bara för att leda den allmänna opinionen i rätt riktning och ingenting annat. Och ja, det här är ju som sagt åtalet mot Hillary Clintons advokat Michael Sussman ger nya bevis på att Trump-Rysslands konspirationsteorin som uppslukade Trumps mandatperiod i sig själv var en produkt av påhitt som involverade Clintons kampanj 2016. Det här är ju någonting som sprider sig jättebrett nu, och ja, det är ju som det är. Och Sveriges roll kommer att bli vad det blir, det mest Clinton Soros lojala landet på jorden enligt hackade mejl från Clintons, eller vad säger jag, George Soros Open Society Global. Det är ju lite sådär, den med Daniel Saxi och så vidare. Och vaccin mot från 12 år mot vetenskap och beprövad erfarenhet säger då ett antal läkare, en hel skock alltså. Och det är obegripligt att Folkhälsomyndigheten beslutas för att rekommendera vaccination för barn från 12 års ålder. Det säger de här läkarna då. Och då är det ju som det är. Nu är det en öppen konflikt, nu måste det här tas upp, nu måste det här diskuteras. Vi måste kunna föra argument för vår sak. Det är bara så. Och det måste motsidan också göra. Eller motsatt sidan då. Eller den motsatta sidan. Ja. Och varför kan det alltså bli strömavbrott nu? Det är väl frågan då. Ja, och det är ju ganska givet varför det kan bli det. Och med det, kära vänner, så har väl vi klarat av den här onsdagen, och vi önskar er en trevlig kväll samtidigt som vi som vanligt tackar för allt ni gör. Fantastiskt. Det kommer att bli fantastiska dagar och veckor framöver. Det kommer att bli en jätteresa och det kommer att bli jätteroligt att se. Och upp med hakan nu, för vi klarar det här jättebra tillsammans. Det är däremot så bör många av de här som fortfarande håller på och yvar sig med det ena och det andra. Nu när
de svenska myndigheterna börjar läcka e-mails eller så till om Hunter Biden, alltså då, ja, kom igen nu, alltså lite andlig och själslig resning vore fan trevligt alltså. Med det, kära vänner, så ja, vi hörs senast i övermorgon fredag då, och så får jag önska er en trevlig onsdag.